Katarina. Hej, hej. Välkommen. Tack. Vi ska prata, eller du främst ska prata internationella möjligheter. Ja, för våra studenter och hur man kan göra om man inte bara vill plugga här i Kalmar eller Växjö hela livet, utan man vill åka iväg någonstans. Ja. Men jag lämnar över till dig, så kommer jag sitta och lyssna lite också och se vart vi landar i det här. Ja, jag heter alltså Katarina Rönndahl och jag jobbar som internationell koordinator på Fakulteten för teknik. Och jag ska prata lite om internationella möjligheter. Lite om varför, när, vad och vad man kan göra. Framförallt utbytesstudier då, eftersom det finns en öppen ansökan ute nu. Och så ska jag berätta lite om vad som händer sen. Förutom utbytesstudier ska jag också prata lite om att man kan skriva sin uppsats utomlands. Och lite också om praktik. Och sen blir det tid för frågor. Nej, det blir det inte. Ja, men jag kanske har en massa frågor. Då, då avbryter jag i så fall kanske. Eller så kör jag lite, skriver upp lite frågor. Absolut, vi får se lite. Men det är ju så, har man frågor så alltså, då skickar de till mig så kan jag vidarebefordra. Eller du har ju din mail också, så kan man ta det den vägen. Japp. Okej. Varför ska man då åka på utbyte? Ja, det gör ju att man blir attraktiv på en internationell arbetsmarknad. Eller även här i Sverige. För det gör ju det som kan bli spetsen på ditt CV. Gör att du sticker ut lite extra. Det visar på en drivkraft också. Att man liksom har tagit steget och gör något annorlunda. Man förbättrar kommunikationsförmågan. Och lär sig behärska ett nytt språk. Eller kanske öka kunskapen inom det man redan kan. Och samtidigt som man då får resa. Så kan man ju tjäna högskolepoäng. Personlig utveckling, man får bättre självförtroende genom att man lär sig överleva i en annan miljö. Och internationell erfarenhet är ju idag viktig inom alla yrkesområden. Och sen kan jag tycka, jag fyller i detta. Det är många som jag vet inom det här området också som gärna söker sig till. Alltså man vill kanske komma närmare Silicon Valley eller någon av de här liksom techområdena som finns. Och då är ju faktiskt utbytesstudier är ju en ganska bra bit på vägen. Även om man kanske inte kan komma, alla kan inte landa i San Francisco. Liksom. Nej, precis. Absolut. Men det kan ändå... Korea också rätt populärt. Ja, till exempel. Man kommer närmare och så kan man liksom därifrån jobba lite kontakter vidare. Så. Exakt. Mm. Och också kanske hitta kurser som man är intresserad av som kanske inte finns här hemma. Precis. Som man kan komplettera med. Internationella möjligheter då för dig som student. Man kan ju som sagt åka på utbytesstudier då. Och det kan man göra år 2, 3 eller efter studierna. Det beror på att man måste ha tagit ett visst antal poäng innan. Man kan inte börja etta med det. Man kan också göra praktik utomlands. Och det kan man göra efter man har tagit 45 poäng. Och sedan kan man skriva sitt självständiga arbete utomlands. Om man går en 3-årig utbildning så ska man ju skriva ett examensarbete. Och då kan man göra det genom något som kallas för MFS. Som jag ska berätta lite mer om sen. Sen finns det också möjligheter här på hemmaplan. För vi tar ju emot internationella studenter. Och vi har utländska lärare. Så att det finns ju möjlighet att komma i kontakt med andra kulturer på det sättet. Man kan till exempel också bli fadder för en inkommande utbytesstudent. Och så finns det en studentförening för internationella studenter. Som man också kan gå med i om man vill. Linnéuniversitetet har avtal med över 700 partneruniversitet i mer än 60 länder. Och tack vare de här avtalen så betyder det att man kan få utbyte då för studenter och personal. Varje år så åker ungefär 500 studenter på utbyte genom de här avtalen. Utbytesstudier betyder att man under en eller två terminer studerar på ett av våra partnerlärosäten. Poängen tillgodoräknas vid LNU och blir en del av din utbildning när du kommer tillbaka. Man får CSN samtidigt, om man har det här så kan man få det också när man åker iväg. Och man kan också få ett utökat CSN för att täcka ökade kostnader för resor. Och om man väljer att söka utbytesstudier inom Europa så kan man dessutom få ett Erasmus-stipendium. När kan man då åka? Ja. Det är ju bra att prata med sin programansvarig här. Det är lite olika hur styrt det är i programmet. Vissa terminer kan vara mer lämpliga än andra. Och den information vi har här nu om för de här programmen, utveckling av drift av mjukvarusystem, så är termin 5 eller 6 eller efter studierna kanske mest lämplig då. Man har mer fria val där.
Och i webbprogrammering så är det ju termin 3 eller 4 eller efter studenten då. Och till och med, det beror också på om man läser vidare den här påbyggnadsutbildningen, så har vi ju just nu ett antal studenter som är iväg. Så att man kan ju nästan säga på webbprogrammering att om ni bara läser den tvååriga varianten så då passar det i slutet av utbildningen. Men kanske till och med passar ännu bättre termin, vad blir det då, 5 och 6 på den här påbyggnadsutbildningen om man vill läsa den. Och det blir eller då efter, som du säger, webbprogrammering. Utbildningen. Så att, men vi försöker ju fixa så att det går att få det att funka. Och här hade vi också, nu hade du inte fått information om mjukvaruteknik då, den nya utbildningen, ingenjörsutbildningen vi har, men jag misstänker ju att detsamma gäller för den, att termin 5 och 6 är väl det som är det bästa, alltså sista terminen på året. Vad kan man då läsa? Ja, man kan ju titta på sin programplan och se vad skulle jag ha läst om jag hade varit här hemma och försöka hitta motsvarande kurser. Om det inte är så att man har fritt. Men det ser man ju också då i sin utbildningsplan, så den kan man titta på. Man kan ju också prata med sin programansvarig. Det måste man, det är alltid programansvarig ändå som godkänner kurserna sen. Och om man då åker efter studierna i och för sig, då är man ju lite mer fri. För då är det inte så att det ska tillgodoräknas in i ditt program, i din examen. Utan då får du det som extra poäng. Liksom. Det kommer ju ändå stå, vilka kurser har du läst i utomlands? Och så kommer det stå att det motsvarar då utbytesstudien motsvarande 30 poäng eller någonting. Så du får poängen hos oss i vilket fall som helst. Och pratar vi om utveckling och drift av mjukvarusystem och webbprogrammerare specifikt, så har man ju en liten fördel i att även om ni skulle råka ha en obligatorisk kurs som ligger termin 5, så går ju alla våra utbildningar på distans. Så att det går ju faktiskt att läsa den kursen samtidigt som man är väg på utbytet också. Och det har vi en del studenter som väljer att göra också. Läser man mjukvaruteknik så är det inte riktigt säkert att den möjligheten finns, eftersom det är en ren campusutbildning. Då får man kanske vara lite mer noga och titta utbildningsplanen. Och det man ska titta utbildningsplanen efter, det är det här ordet obligatorisk. För har man en obligatorisk kurs så måste den kursen bytas ut mot, eller egentligen tillgodoräknas mot en exakt likadan kurs. Och då det kan bli lite knöligt. Nu vet jag att både jag och Jakob har skrivit om våra utbildningsplaner, så vi har inga obligatoriska kurser. Så där är vi lite mer flexibla. Sen kan man ju också göra en individuell studieplan om det visar sig så att man inte, att man vill läsa andra kurser som inte är motsvarar här, och att ta igen den kanske när man kommer hem då. Absolut, och till och med man kan ju få en examen som är en generell examen som inte är en programexamen då också. Vart kan man åka då? Ja, vi har ju på universitetet, som jag sa, många olika typer av avtal. Vi har ju dels de bilaterala avtalen, ni behöver inte komma ihåg exakt vad det heter. Men det är de avtalen som är utanför Europa. Och sen har vi då Erasmus-avtal som är inom Europa, eller inom EU plus Norge, Island och några länder till där. Och det finns ju avtal som är inom ett ämne, och sen finns det avtal inom fakulteten, och sen finns det de som är övergripande för hela universitetet. Och de som är inom ämnet, då konkurrerar ni ju med platser med de som tillhör data och institutioner för data och medieteknik. Och det är ganska många avtal. Jag tror det är den fakulteten här faktiskt här, eller institutionen som har mest avtal på vår fakultet. Och sen har vi på fakulteten, då konkurrerar ju med alla våra institutioner här, och söker man universitetsövergripande, då är det ju alla studenter som kan söka. Men vi har ju väldigt många. Men det som man bör tänka på då är ju att man kollar, om man vill åka till ett speciellt ställe, så kollar man så att det finns kurser inom det man vill läsa. Och på ett språk som man klarar av då. Det första steget är bara att man väljer universitet. Kursvalet kommer senare. Förutom de här avtalen som vi har med universitet, så är vi också med i olika konsortiumnätverk. Som Nordplus är ett sådant. Och då finns det universitet inom Norden och Baltikum man kan söka där. Och även för detta kan man få ett stipendium då. Sen finns det ett konsortium som heter ICE. Och där är det många platser runt om i världen. Främst i USA. Jag tror det är över närmare 200 universitet man kan välja på. Och det är många som åker varje år genom ICEP faktiskt, av våra studenter. Det som gäller då är att tanken är att det ska inte kosta mer att studera utomlands än vad det gör hemma. Så att
om man åker genom ICEP så får man betala motsvarande en termins studier då, och det är i dagsläget 32 000. Och för det får man då uppehåll, alltså boende, mat under den tiden då. Och man kan ju då genom CSN få det i början, alltså så man får en klumpsumma så att man kan betala in det då. Mm. Det är också så att man får till ICEP då först så sätter man upp att man vill åka dit och sen får man i nästa steg välja universitet. Så det gör man inte i första steget där. Mm. USAC är ett annat sånt konsortium som också har många utbyte utanför Europa. Och det är framförallt studier inom språk och kultur. Så det kanske man också vill läsa om man nu har gått ut här och vill kanske tänka sig att man vill läsa språk. Så finns den möjligheten också. Exempel på avtal inom institutionen för datavetenskap och medieteknik. Erasmus-avtal. Ja, vi har ju i väldigt många länder. Tyskland, Österrike, Cypern, Frankrike, Nederländerna, Grekland, Portugal, Spanien, Turkiet, Ukraina, England. Kanske finns mer också. Det finns i en lista här. Jag ska visa sen var ni hittar den också. Inom fakulteten har vi avtal i Hongkong, Sydkorea, Macau, Colombia bland annat. Men det finns också fler. Det finns listor över dem också så ni kan se. Och sen finns det ju då de universitetsövergripande där det finns väldigt många olika destinationer. Alumni, alltså studenter som har läst era program och varit iväg. Bland annat har de varit då University of Wyoming, United States där. Lite om ansökan då. För man måste ju söka ett år innan man ska åka på utbyte. Alltså läsåret innan man åker. Så om man ska åka, om man går i tvåan nu då och vill åka i trean, då ska man ju söka nu. Ja, eller likadant om man går i ettan och vill åka i tvåan, helt enkelt. Mm. Och om man platser utanför EU, de har deadline den 15 november klockan 13. Sedan kommer det vara en ny ansökan för platser inom Europa. Och då är det deadline den 15 februari, den öppna januari. Mm. Så den första här nu då, den är ju ganska snart. Då gäller det att ligga på. Ja, ja, precis. Mm. Men det är inte en jättekomplicerad ansökan. Det man gör då det är att man tittar i platslistan för vilka platser som finns tillgängliga just i den här ansökningsomgången. Det ligger där man hittar ansökan. Och så fyller man i vad man helst vill åka. Man kan prioritera upp till 6 destinationer. Och det man också ska göra då är att man skriver ett academic statement. Och det betyder att man skriver varför vill jag åka precis dit. Så det visar ju då att man har liksom tittat på det och vet vad de har att erbjuda ungefär. Man kan ju inte kanske veta exakt kurserna, men man vet att det finns datavetenskap. Eller vad ni nu vill läsa. Mm. Mm. Kan det vara smart att skriva färre och verkligen Nej, ha fokuserat på dem, eller inte. Är det bättre Nej. Om man verkligen vill iväg så ansöker man till ja, det tror allihopa jag. Det tror som jag. Man vill precis. Där. Precis. Mm. Det är inte så att alltså, de går efter poäng. Mm. Alltså hur många högskolepoäng man har tagit första hand. Andra hand är det betyg. Tredje hand är det andra meriter. Det kan det exempelvis vara att man har poäng från ett annat universitet som man kan bifoga också då. Mm. Eller annat så... Ja, nej, det ska inte spela någon roll. Det som många söker däremot tillsammans, och då kan det ju vara så, om man bara vill åka, om man får åka tillsammans, då kan det ju vara att om man åker med någon som är lite sämre, ja, så kanske man inte får den platsen som man kanske hade fått annars då. För att det räknas ihop de meriterna. Det gör det ju då. Mm. Nej, de räknas inte ihop meriterna, men nej, de räknar ju så att båda måste båda måste komma in, ja just det. Om man nu vill göra så. Mm. Och vad händer sen då? Jo, man blir ju nominerad då om man har fått en plats, och då är det viktigt att man kollar den mailen man angav när man fyllde i ansökan så att man inte glömmer att svara. Det är ganska kort tid man har på sig där, men innan jul för den första ansökningsomgången nu så ska man få sitt besked där. Och som sagt, glöm inte att tacka ja, det har hänt att studenter har gjort det och då har de missat den platsen. Sedan så kanske det inte händer så mycket på tag, men man kommer sedan då få ansöka till universitetet då som man har blivit nominerad till.
Och man kommer få information från International Office och från det universitetet då när det är dags att söka kurser. Och det kan ju vara lite olika, så om kompisen har fått reda på att de ska söka kurser och du inte har fått, så är det helt normalt att det är olika. Mm. Och det som också kommer hända sen är att du får skriva ett learning agreement, ett dokument där du skriver vilka kurser du ska läsa. Du får ju då söka dem och se vad som finns i kurslistan som på det universitetet. Och de ska ju då bedömas av programansvarig, och så kommer det stå i det här learning agreement, kommer det stå hur de ska tillgodoräknas, så att det är klart, så du vet det när du kommer hem, får jag de här tillgodoräknade på det här sättet. Och vi kommer kalla till ett möte när vi har fått alla nomineringar klara där i april, maj någon gång, där vi går igenom det här learning agreement. Finns det några problem om man är distansstudent där till exempel? Nej, det kan vi hantera. Det går att hantera online, absolut. Ja, för absolut. Vi har ju distansstudenter som sitter i USA till exempel. Det är inga problem alls. Nej. Ja. Nej, det går jättebra. Mm. Skulle det sen hända när man är på plats, vilket inte är ovanligt, att kurserna inställer, kolliderar med varandra, så går det att ändra efteråt. Man bara mejlar sin programansvarig och frågar om det är okej. Okay, och är det så inga problem. Mm. Ja. Informationsmöte om utbytesstudier anordnas också av International Office. Det är de som sköter allt det praktiska. Vi här på fakulteten, vi sköter ju själva innehållet då. Med kursval och tillgodoräknande och learning agreement. Och så informerar vi lite om möjligheten så här. Men det är International Office då som sköter det praktiska. Mm. Och de kommer ha ett möte, eller informationsmöte den 7 november. Via ett webbinar då, så det finns en länk där som ni kan kolla om ni är intresserade. Det kommer också vara chatttillfälle, och då har de ett den 8 november specifikt med frågor om ICEP och USAC, och sen den 13 om generella frågor om ansökan. Mm. Så sök på International Office på lnu.se, så hittar jag den här länken där, men jag kan försöka posta den i beskrivningen också. Ja, precis. Ska vi gå in nu eller vi gör det sen? Ja, det kan ta det sen. Eller ja, nu liksom. Ska jag nog inse att jag ska skriva upp vad jag ska länka till här. För den kommer jag glömma. Okej, det var det om utbytesstudie då. Sen ska jag prata lite om skriva självständigt arbete utomlands. Det kan man ju också göra. Ta chansen att samla material till sitt arbete på ett unikt sätt. Man kan hitta nya infallsvinklar och unika frågeställningar. Och de teorier och metoder som man använder sig av prövas gentemot olika kulturer, synsätt och nya akademiska utmaningar. För att kunna skriva sitt självständiga arbete utomlands så behöver man inte söka om någon viss kurs då, utan man går ju sin vanliga kurs här hemma med handledaren här hemma som man skulle haft i vanliga fall också. Det man behöver är ju en kontaktperson i det landet man ska till, men det behöver ju inte vara en akademisk person, utan bara så att man har någon där plats. Och det är vi ganska vana vid att hantera, eftersom vi har distansstudenter på det sättet vi har, så har vi ju alltid den handledningen. Ja, egentligen spelar det egentligen funkar jättebra i den kursen. Det som man ska tänka på är ju att man kanske behöver förbereda utlandsvistelsen lite tidigare än annars. Mm. Och börja diskutera metoder också med handledare tidigare. Mm. Om man vill skriva sin uppsats utomlands eller samla material, så kan man, om man gör det i ett låg- eller medelinkomstland som finns med på OECDs laglista över låg- och medelinkomstländer, det är ungefär 150 länder, då kan man söka ett SIDA-finansierat stipendium som är på 27 000. Då ska man vara borta minst 8 veckor, och man får gå en förberedelsekurs i Härnösand som är 2 dagar då. Uppsatsen ska ju då ha någon form av utvecklingsrelevans då för det landet man åker till. Men det är ju inte så svårt egentligen att hitta. Finns det ju ganska mycket. Ansökan en eller flera gånger per år, så att då får man ju kolla deadlinen. Mm. Vi i Linnéuniversitetet söker stipendier och sen annonserar vi ut dem. I år har det varit en deadline den
första november, men för de som ska åka nästa termin, men det finns stipendien kvar, så det kommer förmodligen öppnas en ny här nu innan jul. För att kunna söka MFS-stipendiet så ska man studera vid ett svenskt universitet eller högskola. Ja. Man ska ha tagit minst 150 högskolepoäng och man ska inte ha börjat utbildning på forskarnivå. Man ska ha goda kunskaper i engelska och sen ska man vara svensk medborgare eller ha permanent uppehållstillstånd i Sverige. Anledningen är att det är Sida-finansierade medel och syftet för dem är att få svenskar att vilja arbeta i med utvecklingsfrågor helt enkelt. Uppsatsen man skriver ska ge, eller resultatet som blir av den, ska, eller det ska skrivas på engelska eller på värdelärosätets officiella språk. Och vi har ju från vår fakultet några som har varit i Kenya, Colombia, Filippinerna exempelvis. Sen har vi också på LNU några som var i Gambia och de startade efter det faktiskt, de blev inspirerade, startade ett företag som heter Smiling Group. Jag vet inte om ni har sett de här cashewnötterna som finns. Vita påsar, pressbyrån, det var studenter från LNU som började med. Så det är mycket andra saker som kan hända när man är iväg. Praktik är också en möjlighet som man har. Det kan man göra under studierna eller efter. Man ansvarar själv för att hitta en praktikplats. Men man kan ju prata med våra samverkanskoordinatorer om man vill ha tips. Mm. Eller med programansvariga eller andra lärare kanske som har kontakter. Och det finns också ett nätverk som heter Erasmus Intern. Där utannonserar de också lite platser som finns att söka. Ett Erasmus-stipendium kan man få om man gör praktiken inom EU och är borta minst 2 månader. Och det är en löpande ansökan så att det är ingen deadline där. Utan man, det man behöver ha då är att man har ett okej från det företaget som ska ta emot den och sen så är det bara att söka helt enkelt. Mm. Så vi har, det enda vi har på linje det är stipendierna då, så det är inte så, vi är inte inblandade på något annat sätt egentligen i det. Var hittar ni mer information då? Jo, på webben. Nu ska vi se om det går att visa här då, om vi klickar där, va? Mm. Tillbaka. Nu ska vi visa lite länkar, men jag gör det på min dator. Så, de här finns också på något sätt i beskrivningen här, men vi kan visa hur man tar sig dit kanske. Ja, så på LNU-webben då, lnu.se, klickar vi på går man på utbildning under studierna. Klick. Internationella möjligheter. Där har vi. Och här hittar ni all information som jag har pratat om egentligen. Mm. Det finns studera utomlands, praktik och så finns det ju självständigt arbete i MFS. Om man går till exempel på studera utomlands där då, och går ner lite där så ser man ju då informationsmötena där. Mm. Länk till webbinariet. Webbinar och chatten där. Mm. Och sen så hittar man också själva ansökan där. Om det finns en öppen ansökan så finns den där. Och så finns det platslista. Och, ska vi titta på den? Det kan man göra. Så. Där kan man ju då söka. Och här får man då söka, för det är så många antar jag. Så att det ligger listat här. Ja. Oj, ja det är jättemånga. Ja, det är det. Så det är nog bra att filtrera. Och här kan man då filtrera till exempel om man då vill titta antar jag, på precis, de här fakultetsspecifika. Precis. Så kan vi väl testa det. Och se vad som dök upp. Då hade vi 27 där. Mm. Mm. Och det är en lite mer behändig lista då om man vill bara titta på dem. Då är det fakultet. Sen finns det väl instruktion. Ja, hur kan vi få in det tänkte jag. Kan vi det här? Där fanns det ju study. Ja, det är frågan om man gör. Nej, det är nog enklare då att man. Jag ska visa på ett annat ställe där vi har det också. Ja. För det verkar bara vara fakultet man kan. Jo, skol. Nej, skola business. Ja. Okej. Okay. Ja. Ja, de har gjort en ny så den är ny för år, den här listan. Ja. Det såg inte ut så innan. Nej. Ja. Där står också hur med poängkraven och allt och ICEP och allting sånt så förklarat också där. Mm. Olika typer av avtal. Mm. Okej. Okay. Sen har vi ju på fakulteten gjort en egen sida också. Ska vi gå till FTK då? Kanske. My Moodle. Aha, okej. Okay. Då ska vi gå in i My Moodle. Det är ju alltid spännande.
Där hittar vi den. International Possibilities Faculty of Technology. Okay. Den ligger nog kanske inte under FTK då. Mm. Den ligger nog under någonting annat. Men vi kan väl se om vi kan gå in där. Yep. Och sen kan man ju då ta studera utomlands. Här har vi då Department Catalogs. Och där kan man klicka på den så får man upp. Mm, här har man datavetenskap. Precis, så om man då klickar på den där så får man upp en beskrivning där. Och här ser man lite mer just det specifikt för varje program. Din kontaktinformation finns ju där också. Mm. Så kommer alla programmen här och sen så kommer på slutet kommer avtalen som ligger då inom. Just det, då bläddrar vi igenom. Har vi, alla våra, vi har ju många program. Så ja, här kommer då partneruniversiteten först och främst. Mm. Och sen är det lite mer information. Mer information om varje universitet. Ja, här finns det att läsa på om man vill. Mm. Och då är det ju bara de som är inom ämnet. Men det är ju inte begränsat till att söka de här. Precis, så då, oj, det fanns många. Mm. Det är ett häftigt dokument på 73 sidor, så det är bara att röra med det. Så om du backar där då, så har vi också en sån här för fakultetsgemensamma avtalen. Om du får backa ett steg till det. Då har vi ju faculty-wide agreements där. Mm. Så här är alla, och det var väl troligtvis ungefär det de vi såg de tidigare kanske. Mm. Fast det finns sammanställt på samma sätt. Mm. Det är något färre då som är. Mm. Vad bra. Och då kan man fortsätta. Då kan man också titta på de universitetsgemensamma såg det ut som. Ja. Där och då kommer man väl bara till. Nej, det finns också. Ja. Mm. Och då, det är ju de som vi har avtal med. Sen ändras det ju hela tiden. Man kan ju avsluta ett avtal. Det kommer till ett nytt. Så att det som gäller är ju det som finns i platslistan. Det är vid den ansökan som då är öppen. Så att. Finns det inte med där så finns det inga platser just för det tillfället. Men, ja. Hade vi något mer vi behövde nu innan du ska ju rusa för en information till om någon minut. Exakt. Nu ska vi se. Vi har något mer viktigt vi måste få fram nu som inte finns. Vi ska se här. Det är ju egentligen bara kontaktuppgifterna kvar här då. Ja. Och då. Kom de inte upp där längre? Okay. Because of Windows, tror jag. Ja. Okay. Men de kontaktuppgifterna kommer ju ligga här i presentationen. Alltså, jag ska se vad som är med sådär. Nej, konstigt. Det funkar inte. Ja, men det ser vi till. Och det är dina kontaktuppgifter och det är kontaktuppgifterna till International Office. Och de exakt. Fanns ju, de finns ju även i Kalmar. Ja. Så det ska vi uppdatera med uppgifterna där. Mm. Yep. Bra. Nej, men jag tror, tack för det Katarina. Ja. Nu sök 15 är ju liksom lite att hålla koll här nu på. Var gärna med på den här informationen om webbinariet som era kunder om ni är intresserade. Mm. Får ni mer information där. Och så får ni ställa frågor om det är någonting helt enkelt. Tack så jättemycket. Okay, tack.